Idag ska du få hänga med till prästgården i norra Brand där jag ska träffa Leif Thörnqvist. Och det här kan du få följa med på riktigt så småningom. Mer information här i beskrivningen. Leif träffade jag första gången i december förra året. Och jag tänkte du skulle få hänga med på det mötet. Och sen har jag med mig Leif Thörnqvist som guide. Och han är ju en auktoritet. Alltså det här är så häftigt. Så jag är ju helt, detta är ungefär som att träffa kungen. Jag är helt lyrisk. Han var en av de fyra sista som jobbade i gruvan. Så detta är liksom unik guidning. Kilometer där nere. Och backe i gruven också? Ja, det är med här också, så det var inte bara så rent plant, det var det ju inte. Ja, alltså där som i huvudlivbanor och sånt, där fanns ju elektriskt ljus. Där satt ju några lampor här och där och sånt. Men så fort man kom in någonstans och sånt, fanns det inget mer än det man hade i hjälmen ju. Men de var rätt så bra, de lyste 100 meter. Hur gammal var du då när du slutade? När jag började så var jag väl 21. Så gick sommaren och det blev inte av att jag stack förbi och fikade på torsdag och lördag. Det var ett tag sen. Ja, det var det. Men så äntligen fick vi det där samtalet och följde ut. Och det här är gott sen sist. Det är olja, ja. Det är så många spännande berättelser vi människor bär med oss. Leifs berättelse är väldigt speciell. Och från en helt annan tid. Här till vänster, det är min morfar. Han var bleking, han kom från Jämshög. Så han flyttade ner hit för att jobba? Ja, och så jobbade han på Skrombergarverken. Men 1921 så flyttade de till Gunnarstorp. De var ju gruvan i Gunnarstorp rätt så nöjda. Den hade ju bara varit igång i 7 år då. Så då flyttade han dit där och sen jobbade han där till han fick pension. Men han var ju på senare år var han sprängare. Och då sprängde man vägar och det var i sandstensbatterier. Alltså vägar nere i gruvan ja, då? Ja, alltså för vagnarna skulle kunna gå fram. Och då så höll han på med det och det var sandstensbatterier. Och då fick man ju kvartslamp, så han fick ju silikos. Ja. Han hade 100% invaliditet. Alltså... Han dog 1965. Och jag hade exerat och kom ut ifrån militären 1965, så han hann och frågade hur det gick för mig i gruvan, för jag hade precis börjat i gruvan. Men 14 dagar efter så dog han. Sen är det ju min far som kom ifrån Löderup, nära Sandhammaren. Och far var ju på sjön i mer än 10 år. Men sen så träffade han ju mor och sånt och så skulle han ju bli i land och så gällde det ju att skaffa jobb ju. Ja, han hade lite några ströjobb där nere på Österlen först och sånt ju, men sen frågade ju min morfar om han kunde tänka sig att börja i gruvan. Ja, det kunde han visst. Så det gjorde han ju. Så de kom ju från Österlen och kom upp och fick lägenhet och sånt. Så 1942 så började han i Gunnarsholms gruva. Så han dog 1988 av lungcancer. Och det var ju så att när man sprängde loss någonting i gruvan så lösgjorde man radongas. Och på de sista åren så var han schaktspåhäktare. Och vad är det? Det var han som stod nere i schaktet och skickade vagnar på hissen med material. Alltså så många uppgifter det fanns. Ja. Och den som stod där uppe, han heter gamspåhäktare. Den som stod där uppe. Så det var två sådana. Men... Det var ju rätt, Leif och många med honom gör en enorm
kulturgärning. Och vi kan faktiskt hjälpa till genom att stötta hembygdsföreningarna. Är det dina kläder som hänger här? Nej. Är det? Ja. Det är det. Jo. Alltså du är ju en raritet. Liksom att jag bara får träffa dig. Det är ju helt otroligt. Det här är en sån elektrisk förskrivningsmaskin också. Sånt linjebrott. Och här är när de är och cyklar. Där är när de cyklar. Detta är ju antagligen, jag skulle tro, i Nyvång. Det. De hade ju där också. Stort tack för idag. Tack själv. Det är roligt att träffa dig också. Och så ses vi den 14. Ja, och så hoppas jag att vi får fler medlemmar till föreningen också. Ja, och jag skriver, lägger en länk. Ja. Jag hoppas att fler tar tillfället i akt och träffar Leif på torsdagar och lördagar. Och stötta nu Billesholmstraktens hembygdsförening så de kan fortsätta och utveckla sin verksamhet.